De tittar in genom fönstret här som jag kan se. Alltså det fönstret österut. Ja, det är den här. Två pers söderut. Åh, det är en som kikar in i fönstret. Nej, han knockar mig. Oh my god, du. Han hoppar in. First person. Han hoppar in, ja. Han är... Sitter han är... på mig. Han lotar mig, han lotar mig. Han tittar nu. Han lotar, han försöker. Fan, så var det en till där. Oh. Nice. Skjut inte mig bara. En till, en till. Där kommer han. Åh, oh, fick han. Nice. Rädda mig snabbt. Vad fan? Om du är rädda, om du är rädda Steffe, det är ni två och en till person kvar. Han är ju bara på ängen kanske.